13:29 vi tar den här till benen då. Vad ska du multiplicera den andra ekvationen med för att x-termerna ska försvinna vid additionen eller blir noll? Så ni ser att vi har positiv 3 där och motsatsen på den är negativ 3. Så det är negativ 3. I B ska vi lösa den. Så vi gör det. 3x är där med 2y är lika med 65. Om jag multiplicerar den här med, jag skriver här. Negativ 5y är lika med negativ 1. Om jag multiplicerar den med negativ 3. Så får jag 3x. 2y är lika med 65. Då har jag negativ 3x minus 15y. Plus 15y är lika med 3. Så har jag 17y är lika med 68. Dividerat med 17, dividerat med 17. Så y är lika med 15. 15, vad blir det då? 68 divideras med 17 är lika med 4. Det ska vara 4. Då har vi y är lika med 4. X letar vi efter. Och jag löser den samma sak. Alltså jag löser med additionsmetoden. Jag ska inte så att ni ser hur man gör många gånger. X minus 5y är lika med negativ 1. Som ni ser här nu, 2 och 5, de är redan motsatta i tecken. Så om jag multiplicerar den här för att få bort y, så multiplicerar jag den här med 5. Det är nästan som gemensamma faktorer. Det är nästan så. Gemensamma faktorer. Gemensamma nämnare, om man säger. Men det är inte, det här är inte bråk. Men i princip samma sätt att göra det. Och det här är 2. Så att jag får 15x adderar med 10y är lika med 65 gånger 5. Och det här är lite svårt då. 65 gånger 5, 325. Och då har vi 2x. Det blir 10y negativ den här gången. Och lika med negativ 2. Så att den här är 0. Så har jag 17x. Är lika med 323. Dividerar vi med 17. Med 17. Så får vi x är lika med 323. Dividerat med 17. Är lika med 19. Är det. Så x är 19. Lösningen är x är 19 och y är lika med 4. Som ni har märkt här nu då, så det går att lösa bara med additionsmetoden. Ni behöver inte använda ersätta värde på y när ni har fått den till en av ekvationerna. Men ni kan lösa som det är. Pure additionsmetoden. Pure elimination heter det.